Escucha, escribe. Mic off. Så. Är ni klara nu? Jag ska starta om. Nej. Jag usar dem, så då. Mic on. Okej, där börjar jag. Mic off. Är ni klara nu? Mic on. Jävlar. Mic off. Är ni med nu? Mic on. Mic off. Jag vet ju det över 52. My ass. Excuse me, you're not allowed. Vänta. Varför kickar du mig? Ingen kickar dig. Move it. Ursäkta. Jävla, kan inte bara köra. Nice jobbord. Nice jobbord. Kan jag starta om nu och så fucking... Du kan starta om. Jävlar, det var så jobbigt. Mic off, mic on. Jag tror att han kommer få fucking sin jävla... Jag fick inte revolvern. Jag tror inte spelade illa inte revolvern. Alltså om jag kör dåligt så är det för mig sensitivt. Jävlar. Ska du göra något eller? Kör på, fan är det fett. Hur fan är inte det här i tubben? Så jävla fiskare. Snika runt. Kör på inte så helt förhållt, okej. Okay. Men jag har hög musik på, man behöver inte ens lyssna på steps och sånt där. Det var en jävla old fashion den vi än, liksom. Jag tror han gick upp, alltså. Jävla! Mic off. Mic on. Jag köper bara skjuta direkt. Fråga. No mercy. Är du väck här? Push. Jag försökte döda Adrian. Jag såg det. Jävlar vad du tryade det var. Wow. Mic off. Mic on. Snickar bakom mig medan jag skjuter på någon annan. Nej, Lucas. Jag tar mitt vapen i en tv. Lucas. Jag håller på att skjuta mot Adrian. Vad kör du? Köpte du off i P2VM? Köpte du glav? Jag hade gjort det. Fy fan, nej. Måste jag vill inte bli arg, snälla. Jag vill inte arg. Let's go! Oh yes, we do it. Great. Ah, han dödade mig. Jag gjorde 54. Minus 5. Han är vänster. Vad fan ska jag ens göra? Du förstår. Mic off. Mic on. Vad? Jag ska inte göra det. Inte ens med en AVP kan du döda mig, köpord. Du ser mig. Jag lär honom döda mig där. Men nej, det är så jävla lätt att han släger döda mig. Throwing grenade. Jag är bort. Nej, jag kan köpa AVP. Jag var fel, köpa AVP. Nej men jag tyckte fint, men jag skulle tycka tre. Mic off, mic on. Du är på igen, du är så jävla panik. Vad fan, du borde inte, alltså du borde fan ta bort AVP, det är inte jävla 2VM, kom igen. Det är så jävla orättvist. Det var ju ditt huvud, vad fan? Det var ju ditt huvud, va? 96 på köpa AVP, det är ingenting. Nej, hur fan är det att jag köpa ord där, va? Hur? Mic on. I did something called a pro game. Let's go. I did something called being low key. Okej, ja, den där sprayen var logisk. Jag siktar rakt i ditt huvud. Mic off. Och den fan drabbar din kropp. Den får alla ställen för ut. Mic on. Yes. Mic off. Jag kommer göra känna att jag kommer på samma sak som jag gör. Det är så jävla bra för att det är en recoil pack som du sa. Okej. Okay. That's no head, okej. Okay. Kolla vad han fuskar. With the AWP. Mic off. Jag kommer med. Down the fucking flash. Det är inte ens kul. What? Jag gjorde 73.
Okej, kan vi inte köra, kan inte vi bara att ingen kör AVP? Okej. Okay. Okay. Jag kör inte AVP, men kör på, vet jag inte. Kör på, kör inte AVP. Lugga, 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 det är orättvist. Hur träffar inte jag dig i tuve där, va? Hur var inte där i tuve? Fråga inte mig. Av alla personer frågar mig, du frågar mig. Jag orkar nejda mig själv. Okej, det är en bonus. Jag ska jag nejda mig själv. Åh, jag är men hur? Hur är 26? Jag sprayade rakt på dig. För jag gömde mig som en bitch. Men jag ser, nej, din kropp stack, hela din kropp stack nästan fram. Hur fan dör du inte? Nej, för jag gömde mig som en bitch. Jag kommer dampa er också. Jag känner att jag nejdar mig själv igen. Men måste ni flasha också? Det är fucking 2v1. Jag har ingen anledning att flasha. Åh, jävlar. Hacker! Kolla vad fuskar! Jag rör inte ens mig! Jag rör inte ens mig och han tar mig! Vem är fuskaren? Vem är fuskaren? Kan du inte bara köra bara vapen, inte nade sen någonting? Säger som nade varje gång på början av bror, vad sa jag precis? Bror! Sluta! Jävlar vad fjärgen! Bara slut! Jag vet att det var chapor, jag vet att det var chapor. Jag sa, när jag säger att jag inte ska göra en sak, då vet jag på exakt vad jag ska göra. Men Leo, dra ingen, också, ingen flash eller granat, okej? Okay? Seriöst, på riktigt. Men ge er! Jävlar, kära tiden! Fitt Thor, alltså. Han är på spad som en bitch, eller han är på spad. Han trodde. Vilket pussyskrik, alltså. Bara, ja men det är inte flash någonting, kom igen, det är inte ens kul. Du som tittar, skriv tja i chatten innan jag knullar mamma. Svara, exakt, han skriver inte att man är fett rädd. Han är rätt fin, vad gör du? Men åh, han dör mig, han skjuter mig, Adrian griefar, jävla fuskare. Jag steppar, Adrian. Ja, jag hör dig inte så bra. Lyckas, var det du som frågade varför burst. Jag är så fjärta? Ja, det här kom hit, din jävel! Ni gjorde inte ens damage på mig, amatörer. Ja, just det, Chapur. Ni gjorde ingen av er gjorde damage på mig. Men vad Chapur? Lyckas. Såhär, Chapur. Ring mig. Ring mig när du inte adopterar den. Jag fick 94! Jag tycker att jag borde ha med då. Det är typiskt på det. Det spelar som roll. Oh fuck, jag är inte dig. Det var det tuve. Va? Jag dinkar ju dig. Där med då. Nej, för ingen bitch av du som gör det. Exakt, han måste inte se döden. Wow, det laggade där igen. Kolla. Skriv tja då, du som tittar. Jag vet inte, jag tror att det är jag som tittar. Jag tror att en person tittar som jag tittar. Bror, kör på dig. Ingen kolla på din lärs. Inte för att spräcka i bubben någonting, men ingen kolla på din lärs. Ah, nej. Men det är ändå flashes. Det var inte jag. Kolla, fuskar, kolla, jag får ändra AVP! För du fuskar! Hur fuskar jag? Va? Ta på SP cheat så visar jag dig. Jag har redan stängt av SP cheat. Ta på dig och jag visar dig. Bror, sluta flasha! Kolla, jag går med kniv, han skjuter mig med en person. För att han är fett tråkig. Han är för tråkig. Lyckas, du är så jävla tråkig att spela med. Jag bara gick runt. Jag skulle knife dig därför, okej? Men hallå, kan vi inte köra komp nu? Okej, vi kör bara knife då. Bara knife! Vänta, drick! Åh, ni är så jävla tråkiga!
Jag tänkte säga att vi ska köra av, att jag ska noscope med AWP och sen ska ni kniva. Ja, men gör det, jag droppar AWP. Jag får AWP då, vem har AWP? Men sluta, jag måste ha en AWP först när vi kan köra. Nej men no shit, hade inte... Men åh, den jävla fittan. Vad gör du? Jag tänkte droppa dig AWP, varför sköt du? Nu har jag AWP, svart, nu kör vi. Du sköt, alltså, men det är för Adel på flasha. Det vet jag. Nu kör vi. Jag vet att Köpe kommer att köka ett av dem, men fan, jag disrespectar hans honor eller någonting. Loki. Jag kastade väggen. Vadå exakt? Kolla, jag ser det. Nej, jag skulle döda honom. Jag fokusar i sidan dig. Jag träffar dig! Kör på, göm dig. Va? Nej, du skulle bara noscopa, du är fusk! Du ser noscopa bara dig och sen fucking skjut mig. Ja men det är ju fan lättare att kniva, det är ju svårare för mig att kniva dig. Nej, hade jag mig. Nej, vad gör jag? Fan vad nära var det. Nej! Snälla! Han fuskar! Hur många gånger missar du mig inte där? Din farsa! Jag är dålig. Köper du streams från Streamlabs? What? Vad gör du? Lycka, sluta fuska. Oj då. Alltså, du lyckas använda pistolen. Va? Han fuskar! Han no-scopar mig genom väggen. Fuskar! Genom det var... Fuskar! Du stod wallbang! Du stod wallbang! Vad ska du säga, Lucas? Så easy. Easy när du fuskar. Kör på, kom igen, för då! Du skulle ha dött där, fucking shit. Jag droppade i snipern nu. Jag ser alltid, nej jag har det, jag har råd. Nej, jag droppar dig. Kör på. Jag droppar. Kör på östern i alla capper alltså. Jag droppar. Ja, sluta fucking flasha mig. Kolla, jag ser att jag ska droppa de här fucking korten. Vilken fitta. Nu skapar de, andra. Vad är det? Vilken pussy! Ja, Lucas är fett pussy, jag sparar för att skapa mycket. Jag ska köpa er i baken! Okej, vi kör igen. Ska inte köra komp nu? I was about to go to bed. So I couldn't scare the night, but that's alright.
Då ska vi köra med sig, eller med, ska vi köra komp eller vadå? Vi ska köra komp, jag tror det. Alltså jag måste snart ut med Jackson, jag går bara ut för min kulle. Måste du? Ja. Åh, ej Sigge, hålla. Nej, the cancer is here. Ej, vi är bättre, gå in i kylet, Varför har varit? Jag är i kylet. Han är David Dahls. Gå in i kylet. Alltså, herregud. Jag blir bad baby varje gång jag har käften, Paris. Vad sa han? Bro, hon tror att folk man bestämmer vem som vinner. Hon bara, vem av oss vann? Det står 2-2. Bro, det var lika, ingen vann. Det fungerar inte så. Jag måste bara, jag ska gå ut med Jackson lite snabbt. Utav min kul idag, så jag går snabbt. Alltså, Louis, jag tar inte så mycket. Han går ut med sin hund, alltså är det gud. Någon som spelar med mig i Chappe och hade så jävla mobbad av honom. Så jävla mobbad vem? Han är så jävla mobbad. Vem ska jag be? So, where did you learn this magic trick? I found that tutorial online. Ooh. Wow. Ta-da. Okay, now put me back together. The trial didn't cover the next steps. Need $29 to fit the court. We need the court. Other fashion. Fashion. Jag har bara en tittare och det är jag tror jag. Okej, hur många är du? En tittare och jag skriver att du streamar på Twitch? Nej, på YouTube. Men kan ja, men det där är för alla har inte Twitch. Jag streamar på YouTube. Ja, jag har ju Twitch. Ja, men ingen är på Twitch. Exakt. Varför ska jag streama där då? För jag vet inte fan, jag är inte gay och streamar på YouTube. Vem fan streamar på YouTube? De är bara gay som gör det. Tror jag fråga om det är legit bara faggot som gör det. Dö. Vänta lite. Är det sant så här? Pussy ass bitch. Måste han gå med oss också? Men vem gillar fan inte Sigge alltså? Vänta, ni kan köra typ en vid två eller något. Jag ska bara hjälpa Anton med något skit på Fortnite. Ja. Vad ska jag hjälpa? När han behöver en teammate för någonting. Det är en challenge man måste... Okay. Kör Danton, köp Siege. Jag tror jag ska köpa Rust. Det ser så jävla kul ut. Ja, vi... Okej, kom med. Adam, håll käften. Jag ska äta nu, finger pussy ass bitch. Den senaste som har skrivit din farsa på min YouTube-kanal är gay. Åh, det verkar som Adrian är gay. Så jävla dålig. Har någon här sett The Silence of the Lambs? Jag har. Ja, oh, vänta. Har du det? Har du det? Ja, vänta. Kolla Snapchat och Chavo. Du har inte skickat något. Nej, jag ska inte. Sigge Libe skickade en snabb. Gjorde han verkligen det? Hej. Han Hannibal Lecter. Hannibal Lecter, men han har varit lamma för han inte på sin mask för. Ja, men nej, de hade inte det. Tillbaka. Ja, de inte han med masken på. Nej, de hade inte det på det game. Vänta. Adde, kan du kolla om du köpte en rea på Siege? Vad sa du? Ja, vi köpte ingen bättre då. Men alltså, jag ville ha någon så här från typ något spel. Det enda spelen de hade var typ Fortnite. Och ja, jag kände inte för att köpa det. Jag kollade på så här filmen som var shit, Silence of the Lambs. Det var så exklusiv, det var den enda den de hade där. Och shit, den måste jag ha, så fucking köpte den. Den är fan ganska nice. Det är bara en gubbe med en jävla batong som är flinkskallig.
Han är fan. Sen hade min farsa, vet du det här. Skicka den till mig också Sigge, för jag bryr mig. Kolla, han hade typ Bob, vänta, oh fan, det går inte på någon bra just på. Han hade Boba Fett och såhär Yoda typ. Det hänger en Boba Fett på min ryggsäck. Ja, kör på, kolla Snapchat då. Mm, okay. Det där är såhär Boba Fett och Yoda, det var typ någon såhär collection grej. Det var typ en collection grej min farsa fick. Eller köpte när han var liten. Fett nice, fett nice. Nu är det din, och nu är det din, jag kände det din. Det är din, det är min. Erkänn fast. Ja, så det är min, så det är min, okej. Okay. Det är min, det är min. Jag kommer hem till dig och hämtar den där imorgon, okej. Okay. Ja, du är så fucking rolig, köp på det. Ingen ska säga, säg en person som skrattar. Vänta, vad är det du behöver för challenge? Jag måste döda dig 10 gånger i ett game mod. Men... Orkar du verkligen dö, Sigge? Vadå för game mod? It's creative game mod. Det är free for all. Och jag har inga teammates. Så okay, jag blir helt ensam där. Sådär. Item shop. Du sa att du skulle köpa någonting till mig. Ja. Har hon Amanda gjort det här hejskinnet också eller? Vilket? Det som är shoppen. Hejs? Nej. Vad som köpte det? Det är inte förvånande med att hon ser det. Gör dig redo, mannen. Gör dig redo. Fucking köp ett skin av mig. Exakt, exakt. Om jag gör den här challengen, då kommer jag få en lila skateboard. För just nu har jag blå skateboard på ryggen. Men då får jag en lila skateboard som kommer passa till mitt lila skin. Ah! Skateboard! Frågade jag. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag frågade dig det. Just det, jag ska köpa Siege. Ska jag köra med Adde. Men, ja. Varför ska du köpa Siege för? För det fan kostar 70 kronor, det är på det. Va? Kostar det bara 70 spänn? Ja, det är rea. Rean går ut om typ 2 dagar. Det är 50... Hur mycket brukar det kosta? Jag menar, typ det var 60% rea, så mer än dubbelt. Det kostar säkert typ 200 innan. Här, kom, vart är du? Kom här. Vad fan? Va? Vart är du? Jag går på luft tydligen. Varför mig stod du på träd? Kom nu, kom. Jaha, jag fjärtade lite så jävligt. Va? Alltså där jag gick med. Är det något mer i det här spelet eller? Anton? Jag svär, vart är Anton? Varför lämnar du gummi? Hallå? Hallå? Jag blev kickad typ, jag vet inte fan. Nej, jag måste hoppa här! Snälla döda mig inte, jag måste hoppa på den här grejen. Men du ska ändå köra CS, du kommer inte hinna göra challengerna. Nej, men jag kan hoppa på den bara för att. Oh, det expectade du inte. Du kommer respawna, det är lugnt. Nej, Anton. Jag ska bara döda dig 9 gånger till nu. Jag ska trickshotta dig nu. Där. Ser dig. Oj, oh, jävlar, vart flyger? Vart fan är du? Fan. Du ska inte komma döda mig, okej. Okay. Det kommer bara ta längre tid då, men... kan inte ens spricka mig. Jävla träd. Okej, okay, jag är klar nu. Vad fan är det här? Du hoppar runt. Ja du, kul. Jag var ju redan låg så, ja. Det var faktiskt ganska kul. Han var redan låg. Vart är jag, Anton? Jag vet inte. Läskigt. Alltså, jag trodde det var du som ville köra CS, men du bara går runt och gömmer dig och försöker döda mig istället. Läskigt. Man vet aldrig riktigt vart om Sigge.
Att MCG kan komma bakom mig. Säg till mig, vem ska hålla köften? Jag ser det Anton, fast du ser inte mig. Varför dödar du mig? Det är så jävla kul. Jag behöver bara döda dig 8 mer gånger. Vadå, är det svårt att döda mig eller? Tror du att du är bra på Fortnite? Fuck! Hur fan har du shield? Jag vet inte. Jag fick den ned. Okej, bara stå kvar där jag kommer till så får du döda mig. Så missar han. Men den har ju inte 100% accuracy. Vilken bitch. Ja, det var för lyser jag grönt. Jag vet inte. Du sköt mig, din dumma jävla. Du kommer bli trickshotad. Du. Du vill se en trickshot ändå. Ja. Jag ska bara trickshota dig. Du. Oj, jag var inte i driften längre. Okej, okay. Trickshots! Sämsta trickshot jag satt på länge, ska du veta. Men så var det där borta! Men det där var det! Åh, jävlar vad svårt det där var! Typ. Jag bara satt still och siktade sönder. Hallå? Hallå? Här är grabben. Käften! Käft! Hey, det där är faktiskt inte musikin, det där är Hannibal Lecter. Chapur. Jag har typ 60 spänn. Tror du spän. Jag blir natt? Jag tror jag har 65 spänn, okej. Okay. Vi kör en kompmatch nu, och sen efter det här, om... Men och så kan du göra en leverans åt mig, och så får du resten av pengarna som är kvar efter det jag vill ha. Jag vill typ ha bara såhär läsk och chips, så det blir typ 15 spänn kvar. Ja. Jag kommer döda mig Anton. Jag försöker inte. Är Chapur? Hä? Ja. Är du med Chapur? Är du med på Chapur? Oh, jävla, det var ganska sjukt. Är det en bil för dig eller? Jag landade på en sån där vit grej. Jag vill inte att det ska bli onyttig, Lukas. Får du inga pengar då? Jag råkade headshotta dig. Ta flagg Chapur. Jävla okej, Sigge vill inte köra CS mer bara så ni vet. Okej. Då startar vi en komp då. Nej. Jag orkar inte köra. Jag tror inte vi kom till, då kör vi... Vilka mappar så gör jag?